Och jag ska även i B-uppgiften då bryta ut och förkorta. Jag ser att jag har en faktor 3 här nere i nämnaren. Så jag tar och bryter ut en faktor 3 om möjligt. Jag har 12 här som är 3 multiplicerat med 4. Och 15, det är ju 3 multiplicerat med 5 där. Så jag kan ju bryta ut faktorn 3. Så 3, då har jag kvar faktorn 4 där. Minus 5 är kvar och x är kvar som faktor. Och där har vi en 3. Sen kan jag förenkla 3 mot den 3. Då får jag 4 subtraherat med 5 stycken x där. Och eftersom 5 är ett primtal så kan jag inte faktorisera det här något ytterligare. Och jag har inget x här i den där termen så det kan jag inte faktorisera något ytterligare där heller.